Den här gången har Leo farit själv dit. Genom hålet där. Hej! Koko! Hejdå! Var är Leo? Var är Leo? Var är du? Var är Leo? Hej! Är du där? Hej! Där är du! Mamma tänkte inte hitta dig. Nej, du var helt borta. Vart försvann Leo? Vart försvann Leo? Var är Leo? Var kan Leo vara? Var är du? Hej! Där! Där är Leo! Hej! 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 Inte lek med mammas morgonrock. Nej, nej.